Tjena Mr. Opsa, kör med Henke Jau. Vi kör MV3 Infected inne på Lockdown. Den heter väl Lockdown? Heter den här banan Lockdown? Va? Heter den här banan Lockdown? Jag vet inte, jag kommer inte ihåg. Jag tror det. Vänta. Jo, Lockdown. Här kan ni se namnet. Ifall man trycker ESC så ovanpå den kartan kan man se Lockdown där. Ja. Kom, var ska vi sitta? Oj, shit, jag skrev någonting. Jag råkar så skriva det. Jag råkar också skriva för jag råkar trycka på i. Oh my god, vad rädd jag blev. Jag spammade jävla Abu Hassan. Men var det inte han som hade hack? Tjena svenska, köp. Ja. Jag menar. Nej, jag dödade dig, ja. Jag fick det där på video. Du måste lära dig att kolla bakåt. Nej, jag tittar aldrig bakåt. Du blev knullad. Det är skinkan. Nej, vänta. För han. Rumba. Oh my god. Oh! Oh! Rumba. Rumba. Jag bara hat. I'm hot and dangerous. Woo! Woo! Oj. Hon gillar visst inte min dildo. Vafan! Ja, men jag ska lära upp den snabbt. Bye! Säg hej då! Hej då!